Så, jag fick ju sjunga många vackra sånger i Mamma Mia. Verkligen. Men det fanns en sång som jag stod varje kväll ute i kulissen och lyssnade på och tänkte, oj, oj, oj. Vilken vacker låt. Och den fick jag inte sjunga. Men, eftersom det här är min show, så tänker jag sjunga den här istället. Och det kan tyckas att det är en lite väl sorglig sång att avsluta en show med. För det är det jag ska göra nu. Men jag sjunger den absolut inte därför. Utan jag sjunger den för att jag tycker att den är så vacker. Men jag sjunger den också av en annan anledning. Och det är för att vi kan absolut stå ute i kulissen om det är det vi vill. Men ibland, vissa dagar, vissa perioder i ens liv, så kan det vara dags att ta det där klivet ut ur kulissen och sjunga den där sången. Eller göra det där som man har längtat efter. Orkar inte med leda sår från länge sedan, går lätt upp igen. Varje kort är lagt, vi har inga flera. Ljuset är brann ut, spelet det tar slut. Yeah.
Guds visit. Vi som fall för låt, jag berör dig illa, jag är svår.